har jag fått in en fågel under taket? Jag hör den jättetydligt, men den syns inte. Och de här, de ger då inte upp. De har slutat blomma nu, men de är gröna fina. Men hej! Du som har följt mig på Instagram kanske har sett min lilla följetong med de här blommorna på bron. De verkar liksom inte vilja ge upp. De är stenhårda. Jag hoppas jag får tag på likadana nästa år, för det var ju lätt värt det. De var så små där jag planterade dem. Men ja, de har verkligen gett valuta för pengarna. Så ja, jag är så glad också för att det har tillkommit flera nya här på kanalen. Och det känns väldigt roligt att få välkomna just dig som är ny hit. Och om du tittar på det här och inte prenumererar, så gör gärna det. Monica heter jag och jag bor i Umeå. Och jag vloggar om mitt liv, om allt möjligt och ingenting. Sådär som en vlogg ska vara. Jo, jag tänkte ta upp en grej. Jag har liksom en konstig grej i min kropp eller mitt system som det verkar som att min inre klocka inte är som de flesta andras. Min liksom klockrytm i kroppen gör att jag... Hur fan ska jag förklara det här? Okej, så här. De flesta vaknar ju på morgonen, är vakna på dagen och så går de och lägger sig på natten och sover tills nästa morgon igen. Och upprepar detta. Många har ju kanske svårt att sova på nätterna, det är ju väldigt vanligt och sådär. Men man, trots det så har man fortfarande sin rytm. Jag däremot verkar ha en annan rytm. Så här har jag verkligen hållit på i många år. Och jag tror aldrig att jag har sagt det här högt till någon. Ja, men nu gör jag det nu. Ja, men det är i alla fall mest för att dokumentera att det är så här. Och dels för att fråga om det är någon annan som har så här i sin kropp. Det är som att min rytm är förskjuten. Jag vet inte riktigt på vilken typ av klocka, och jag måste börja liksom dokumentera och klocka det här för att se om det följer något mönster. Eller om det bara kommer helt random, för att det kan gå då några veckor. Och jag är precis som vem som helst, att jag sover på nätterna och går upp på morgonen. Jag kan, även fast jag sover kanske med stora problem och sådär, så har jag ändå liksom den här rytmen att jag går och lägger mig på kvällen, normal tid, och sen går jag upp, vaknar jag på morgonen normal tid. Och sen kan man ju vara mer eller mindre trött däremellan så att säga. Men sen då efter ett tag då förskjuts det här. Så att min normala vakentid, den är på natten. Eller väldigt tidigt på morgonen. Det är, jag kan liksom inte räkna ut det här. Jag kan inte, det bara händer. Och det enda jag kan göra, det är att följa med min kroppsrytm. Det är ingen idé att kämpa emot. För jag blir så, då jag behöver sova, då sover jag helt enkelt. Och det spelar ingen roll vilken tid klockan är på dygnet. Utan har min kropp ställt in sig då på att jag ska sova då en viss tid, då gör jag bara det. Jag hoppas att det här inte blir allt för svårt. Att jag liksom kan förklara det här tydligt nog. För
Det är verkligen knäppt. Jag måste verkligen börja att hålla reda på när det här händer. Som jag sa tidigare, för att se om det har något mönster. Så att, för det är fasiken omöjligt att planera saker då det är så här. Det går bra att planera då jag har perioder då jag liksom är med i den här normala fasen. Men sen då jag hamnar i den här jättekonstiga tidsfasen, då det är ju helt omöjligt att planera. Och då jag då är pigg på nätterna och sådär, det är ju ingen annan som är vaken då. Det är ju väldigt tråkig egenskap är det faktiskt. För det är ensamt och tråkigt. Ja, nej men i alla fall, om det är någon som känner igen sig i det här babblandet som jag nu har haft för mig, så snälla kommentera. Eller om du har hört talas om någon som är likadan. För jag har försökt att verkligen ta reda på, vad är det här för någonting? Varför är det så här? Är jag ensam om att ha så här? Eller vad? Jag har inte hört någon egentligen i min omgivning som har det så här. Men det kanske är också bara för att ingen pratar om det. För ingen säger någonting. Ja, jag vet inte. Ja, men nu tänkte jag i alla fall att jag skulle hoppa in i duschen. Och att jag ska fixa mig lite grann och så. Och sen tror jag att vi behöver åka och handla lite grann idag. Det ekar så himla tomt i kylskåpen och skafferierna är hemma. Då jag har ju precis kommit ut ur en sån här period nu. Och då händer inte så mycket av praktiska saker. Så det behövs tas tag i. Så där, så himla skönt att duscha. Har du testat den här? Den doftar så himla gott. Så där, väldigt så här subtilt och lyxigt. Riktigt sån här favorit hos mig. Jo, just det. Jag ska visa en till grej. I min förra video så bad jag ju om tips om hur man boostar sitt immunförsvar. Och då fick jag ett tips av dig, Gina, att dricka sån här juice. Och jag hittade den här, kolla! Den ska innehålla rödbetskoncentrat, granatäppel, acai, gurkmeja, ingefära, kalium, någonting. Ja, vi får hoppas att den är bra. Vi får väl se hur pigg jag blir. Åtminstone att jag slipper svälla upp eller någonting. Vi hamnade tvärt på Ikea för vi har lovat att kolla på en säng åt en som vi känner. Patrik, han agerar test. Är den bra? Ja, det är bra. Var den ingen bra? Ja. Alltså, vad är det här? Är du sugen på kycklingringar, Patrik? Alltid sugen på kyckling. Ringar? Ja, jajamän. Ja. Det blev inte så mycket handlat.
Ja, han blir för trött helt enkelt. Men vi fick i alla fall ihop en maträtt. En maträtt i alla fall. Vi ska göra kyckling och pasta tänkte vi. Men jag tror vi får höras imorgon. Saken, det är en kungsmussling, kallas även kejsarhatt. Klipp upp påsarna, häll i det i odlingspåsen, skaka runt så det blandas ordentligt. God middag! Jag sitter och kollar på en YouTube tutorial över hur man gör med det här svamphuset. För jag har liksom inte lyckats få till den. Om du såg min förra video så pratade jag om att jag ville odla svamp. Jag känner mig lite så här smått dum, men det är så här med stressade hjärnor att det kan ju lätt bli så. Det ska vara väldigt enkelt att odla, säger de, men ja, jag vet inte. Jag tror att jag ska vänta helt enkelt till Patrik kommer hem. För jag vill liksom inte förstöra den. Det skulle vara så roligt om det blev lyckat. Så ja. Jag får göra det helt enkelt. Jag har precis ätit lunch och jag tänkte att jag skulle dricka en sån här juice som jag visade. Den är ganska intensiv i färgen. Får testa. Se om det går att dricka. Oj, det var väldigt starkt. Eller inte väldigt, det var ganska starkt. Det smakar väldigt intensivt av rödbeta. Ja, men det var inte så äckligt. Skål! Underlig smak. Men är den bra för... Är den bra för immunförsvaret, då är jag på. Ja, jag varit igår i alla fall. Blev så otroligt rätt. Vi håller som på att komma ur den här fasen som jag har varit inne i. Så det tar ju så en lilla tid att återställa sig så att säga. Det blir också så tyvärr att jag äter väldigt dåligt under den här perioden. Och är det då så att perioden håller på i ett par veckor, vilket den lätt kan göra, det är ju inte så bra då att äta så dåligt under så lång tid. Så jag är väldigt glad att jag håller på att få aptiten tillbaka och att jag känner mig hungrig och liksom äter en hel portion sådär. Ja, men det verkar jättespännande med den här svampen i alla fall. Alltså, såg du svampen? Den var ju gigantisk. Undrar om den verkligen blir så. Eller om de har något specialknep där som är proffs på att odla. Ja, vi får väl se. Vi får väl ha någon uppdatering senare hur det blir med den där svampen. Men i alla fall så tänker jag att vi sätter ihop den senare då Patrik kommer hem. Okej, nu är geniet här. Kommer det gå bra? Ja, kommer du få svamp? det kommer bli svamp på det här. Jag ville liksom inte förstöra den. Jag liksom vågade inte. Är det där svampen? Det här är svampämnet. Mycelen. Vad heter det? Mycel. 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 Ja. Så fun fact. Han den här snubben som uppfann det här. Han studerade på Umeå universitet. Så det här är en uppfinning som är skapad i Umeå.
Han var inte i Umeå tror jag inte, men... Här kommer då vatten som vi har kokat. Vi har egen brunn så då måste man koka vattnet. Alltså det är som en lite speciell doft här. Det blir nog gott här. Okej, så när det här har svällt klart så ska man tydligen som sticka hål här i de här, ja, det är som perforerade hål här så att svampen kan tränga ut. Alltså men gud, kolla! Den liksom växer medan man tittar på den. Jösses! Ja, men tack för att du har kollat på den här videon. Och ha en trevlig allhelgonahelg så hörs vi. Hej då!